Han är en vd för ett investmentbolag som investerar i när och fjärran, bland annat i Frankrike, och mycket i onoterat. Han är hyllad av en av Sparpoddens gäster ganska nyligen och nu är han äntligen här. Jag ser Per Brilliot Varmt välkommen hit! Tusen tack! Och När jag sa att du uppskattat från dina investerare så refererar jag till ett Sparpodding vi hade nyss med Cavaliers chefsförvaltare där han pratade om att han har VNV Global mycket tack vare dig, Per. Varför tror du att han uppskattar dig så mycket? Ja, Jag rodnar, och jag hoppas kunna leva upp till de förväntningarna. Men, eh, med mig vet jag inte, men vi har ju hållit på liksom länge i, med det vi gör. Och, och om man är aktieägare så hoppas jag att han uppskattar och förstår, och uppskattar säkert, vilket han är helt säker på att han gör att vi är, vi, vi, vi är bekväma med att ta risk. Och vi har ett högt avkastningskrav, har alltid haft. Men hela tiden med ett öga på, på risken. Så risk-reward är egentligen det som vi lever efter. Och, ja, så att, och det är någon kultur, jag vet inte men tack för fina ord. <laughs> ja, och då tar vi den beryktade hisspitchen. Vad är VMV Global för sorts bolag? Så här, att vi är ett investmentbolag, vi letar efter bolag att investera i som har nätverkseffekter i sig. Nätverkseffekter i sin mogna form, då blir bolagen som monopol. Och det är härligt att äga monopol. Det, här är, det är läskigt att prata om monopol för det får en massa effekter kring sig, men egentligen är det det. De får inträdesbarriärer som är omöjligt att ta sig över. Och, och, ja, winner takes everything, såna, såna typ av... Ja. Man brukar väl prata om hidden ja. champions, alltså som är så här världsledande men i en väldigt smal nisch. Är det det du menar med monopol? Ja, det kan, kan vara, men det, kan, det är också global champions. Uh, jag, menar, det är, jag menar... De, de, de ultimata... De, jag menar, Google och Facebook i någon mån är ju en ultimata nätverkseffektsbolag. Så här definierar vi det. Att den, bolag som, den produkt som bolaget säljer den, den produkten blir bättre för varje ny användare av produkten. Så en till användare skapar en bättre produkt. Då är det förstås en ny användare som skapar en bättre produkt och så är du den spinnen. Och det är för att nå skalbarhet och andra grejer? Ja, det, är det enklaste att förstå det för oss och vår, vår början är att det är en marknadsplats. Har du en marknadsplats där det är många användare som är säljare då attraherar det också köparna för där får de mest utbud på säljsidan. Och finns det många köpare då kommer det mer säljare. Mer säljare, mer köpare. Och, och har du helst då har du fragmentation, mycket, stor fragmentering på både utbudssidan och efterfrågesidan och likviditet i mitten då, då, då är det väldigt, väldigt svårt att starta en konkurrent. Då, då blir det barriärerna, som om det vore ett monopol, Marginalerna blir sådana också. Det, och det här kan vi se i den noterade världen. Bo, många bolag. Rightmove i England, REA Group, Trade i Nya Zeeland eh, men även Hemnet här hemma. Schibsted eh, äger ju Blocket här hemma, men... men eh, ja, det, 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 det. Jag kommer att tänka på typ Match, med Tinder och annat. Det, det är inte så framgångsrikt att ha en -app -sida om det är väldigt få användare. Nej precis, där, där är användarna och det snurrar sådär. Vi äger en, en sån i Vietnam faktiskt, men som är ett väldigt ungt bolag. Men det, det som är, i alla fall i mitt huvud, som har gjort att man inte riktigt har varit där ännu, det är för att när du väl har hittat någon så är det inte så intresserad av att köpa, eller använda den igen. Men om du går med på Blocket och du har sålt det här glaset bra så, ja, det funkar. Jag säljer den här också, för jag vill köpa den där. Och så, så du är där hela tiden. Och Hemnet vet vi, det är... så din kritik mot eh, att gå in i datingmarknaden är att när kunderna väl har kommit in och hittat sin match, så är det över? Det är inte lite så? Jag, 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 jag använder dem inte så själv. Men annars är det ett bra exempel på att desto mer användare, desto mer användare. Desto bättre produkter, blir produkten. Och då tänkte jag ändå gå in på er historia. VNV, det kommer från Vostok New Ventures. Det låter ryskt och det är väl där någonstans ni har er början? Började mitten på 90-talet och det var Adolf Lundin då som startade det. Han hade precis sålt, för första gången i sitt liv egentligen, så hade han sålt en tillgång som gav honom mycket pengar och han tog i princip alla de pengarna och köpte ryska oljebolag för dem på, på den börsen som då hade dag ett på den ryska börsen i 1 september 94. Det är i princip samma dag som de här pengarna dök upp på hans konto. Han hade sålt en tillgång i till Argentina och sen så hade han den portföljen ett par år själv och sen så grundade han Vostok Nafta som då hette som ett helägt bolag och noterade det på dåvarande sbi listan mars 97. Och och sen så ja, ja det, samma bolag som ägs nu. Men... Och SBI-listan är Sankt Petersburgs? Nej, spi listan är alltså, motsvarande First North. First North hette SPI okay, okay. Eh, på 90-talet. Eh, ja, det har bytt skepnad många gånger, men, men, men listan innan du kom... Vi, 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 ett år senare så graderar vi upp oss till O-listan. Eh, som är motsvarande Midcap, eller vad man ska säga. Ja, många år har gått sedan dess, men i, det är i princip samma bolag. Eh, och, eh, Eh, och sen som är, men det som alltid varit nära hjärtat då, i, i vår kultur, om man ska säga, är att vi har haft ett högt avkastningskrav, risk-reward. Vi är okej att ta mycket risk, men om, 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 risk, eh, om, om avkastningen är därefter, det, det har vi haft med oss. Men också att vi alltid försökt ha en portfölj som är svår, eller, att för, svår för vår typiska aktieägare att få access till själv. Eh, så att i början hade vi liksom ryska aktier, eh, för det var svårt att handla ryska aktier. Det tog fem månader att sättla dem och såna saker. Men sen så i takt med att Ryssland blev bättre och eh, både svenska privatpersoner och utländska institutioner allihopa kunde göra Ryssland, analysera Ryssland så började vi sakta gå, ge oss av från den ryska börsmarknaden och sen så, då började vi finansiera onoterade bolag. Och eh, ett av de onoterade bolagen som vi gjorde blev Ryska Blocket. Eh, och ett väldigt, väldigt stort bolag, Avito, Avito som, vi, som vi sålde för några år sen. Men, det blev en väldigt bra affär. Vi ägde den i 11 år. De, liksom, vi stoppade in 19 miljoner dollar, fick ut 540 miljoner dollar. En väldigt bra affär, men också inspirationen. Vi såg hur, hur, hur de här inträdesbarriärerna byggdes och hur svårt det var för, för konkurrenter att göra någonting och hur mycket pengar man kunde tjäna. Så Det blev inspirationen. Till, vad, till, till det vi gör idag. Och Om man tar Avito som exempel så blev det ju någon form av eh, väldigt bra affär för er då, men du hade ju ingen aning redan då att det kunde bli en ännu bättre affär än om ni hade behållit. För nu är ju Ryssland ett land som eh, det är svårt att handla i och ja. många vill inte handla i där. Nej, nej det, är, det är omöjligt att agera i landet. Både av av moraliska men också praktiska skäl. Så att det, nej, vi, alltså vi sålde det... Vi, hade, vi sålde det av... av den hade kommit till vägs ände lite grann vår, och vår exitstrategi är väldigt kopplad till grundarna. Och grundarna ville sälja dem de och Naspers, då, som var, och nu ja, ett tag i alla fall var den enda ägaren, eh, hade lite olika åsikter och, och vår exitstrategi att vi säljer när grundarna säljer och de ville sälja så vi sålde med dem. Och, men, men handen på hjärtan, det var flera år därefter som vi, vi ångrade. Bolaget gick väldigt bra och så, där och så vi, vi, vi såg inte framför oss att, att Ryssland skulle gå den här mörka vägen. Eh, eh, men nu är det förstås, det hade varit katastrofalt om vi hade haft kvar Vito. Hur mycket exponering har ni kvar mot Ryssland? Hur mycket exponering? Ja. Så att i, vi har ett par bolag kvar, men de är värderade till noll i navet. Vi har satt ner dem till noll för de är, de är värda noll för oss. Det går, inte att, det går inte att operera med dem. Vi kan inte finansiera dem, det har gjort det tydligt för dem och så vidare. Men så att i, som, som i antal bolag så är det väl tre, eh, ja. och, eh, men i värdet i, i substansen så är det noll. Och Det är för att ni själva har värderat ner dem. men Skulle ni kunna realisera någon form av pengar från dem? Ja, det, det är också väldigt svårt. för att det, det, De du ska sälja dem till det är ju någon som betalar i rubel. Och vad, det, det, vi kan inte <laughs> använda rubel och vi kan inte få ut rubel. Och, så det, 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 det är väldigt svårt. Sen har sen jag av, att, av åsikten också att det, säljer du på en oerhörd rabatt, då, eller nära noll eller vad man nu kan få... För dem- så, så gynnar det på något vis den mörka Ryssland. Någon som tar, som gör, som, som, eh, drar vinst av det här kriget på något sätt. Så, och och det, det vill man inte göra. Jag ska inte säga att det är uteslutet att vi på något sätt kan bli av med dem. Men även om det, det, blir mer, det blir mer och mer komplicerat dag för dag. Så att om man ska göra det, så ska man göra det snart. Men, men så, så har tankegången gått, gått för oss i alla fall. Men ni befinner er i många länder där det är eh, en annan viss typ av politisk risk. Du nämnde att ni har nått litet i Vietnam och det finns en massa andra länder därtill. Efter Ryssland, har ni blivit mer rädda för att gå in i de mer exotiska länderna? Eh, no, alltså, ja, det är en bra fråga. Vi, jag skulle nog säga att emerging markets då är ju där vi kommer ifrån. och Nu i vår portfölj har kanske 20 Ja, vår portfölj är i emerging markets fortfarande. Så att, men vi tittar fortfarande på investeringar, vi, gjort, vi gör fortfarande investeringar där. Så att, det, det, det skulle jag säga är att vi är väldigt vana vid de normala riskerna kring en emerging market. Det, det, det är vi. Alltså typ och, inflation, valuta... Ja, och att det legala systemet inte är lika robust som i Sverige och motparter och sånt där. Det, det vet vi hur vi hanterar. Men men, men Ryssland är ju extremt. Ryssland har blivit lite grann som Iran nu. Ett land som är... Som är Nordkorea kanske också, som är stängt. Och det, det händer tack och lov inte så ofta. Men, men, men jag skulle säga att vi, det, vi tittar fortfarande på investeringar i emerging markets, även om det är en mindre del idag. Om vi då tittar på den ni har i portföljen så finns det ju dels ett par bolag man känner igen, som typ Voi eller Boka Direkt. Sen är det många bolag man typ inte har koll på. Eh, ska vi börja med några stora innehav? Blablacars. Blablacar, precis. Eh, det är en fjärdedel av vår portfölj. Faktiskt har det gått upp lite grann, för vi köpte just eh, 25 miljoner euro. En, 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 en position till i bolaget som vi köpte för 25 miljoner euro. Och eh, så, så det är det till och med lite, lite större än, 20, än, än 25 av portföljen. Det är ett franskt bolag, hållt på nu i ett, eh, 15 år ungefär och eh, är väl det bolaget i portföljen som är mest likt eh, alltså classifieds, Blocket, Hemnet, Avito i termer av inträdesbarriärerna. Eh, och det är för att det, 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 är en, det är en marknadsplats för långdistansresor. Produkten är att, du äh, äh, kan likna det vid liftning, alltså att äh, jag, bor i, äh, jag bor i Stockholm, ska hälsa på mina föräldrar i Göteborg, jag lägger upp på, på plattformen att äh, jag kommer att åka från Kungsholmen äh, klockan fem på fredag. Och sen så via plattformen så, folk som bor på Kungsholmen letar efter en resa till Göteborg, ser att det går en bil i deras grannskap förmodligen och sen så, så ansöker de om plats i bilen. Och sen så Sitter vi fyra i bilen så åker vi till Göteborg. Och priset på den här resan bestäms av BlaBlaCar. så att man betalar in till BlaBlaCar och de betalar ut till den som har bilen. Men det blir bara för att täcka bensinen. Så till skillnad från Uber så kan du inte göra det här för, för ett levebröd utan det här är bara för att få ner kostnaderna för en resa som ändå skulle ske. Det, det är essensen av det. Och, och det här har blivit väldigt, som vi pratar om, det, här är, det finns en oerhörd när man har nått sin mognadsgrad så finns det en en eh, stor fragmentering och stor utbudssida av resor. Och på andra sidan marknaden finns det en enormt fragmenterad efterfrågesida som då möts i den här marknadsplatsen. Så att, så att marginalerna blir som bäst in klass, 60 procent plus, i sin mogna form. Och konkurrenterna försöker ta sig in, men det, det, det går inte. Men varför har vi inget sånt i Sverige? Så att, så att vi, vi har det. Men Blablacar de började i Frankrike och sen så gjorde de en geografisk expansion. Eh, och då tog de de stora länderna i Europa och sen så några emerging markets också. Eh, för det passar väldigt bra, i emerging markets. Eh, men men, men, men man, man kom till 22 länder och där slutade man. Och sen nu ska vi ta hand om de här länderna först, sen ska vi fortsätta. Och, och, och Sverige var för litet. Men, men det, innan Blablacar kommer till ett land så organiseras det här i Facebookgrupper. Så Det finns en Stockholm-Göteborg samåkningsgrupp på Facebook. där man hittar varandra. Men när BlaBlaCar Bla kommer då blir produkten så pass likvid och bra och man är lätt att hitta resor som utgår från kanske samma hus som jag bor i. Så att det, det, Den blir mycket bättre, och det, och det är värt att betala för den. Helt enkelt, för likviditeten. Är... Så för, för föraren så blir det en besparing i bensinpris. För åkaren så är det typ en taxiresa i rabatt. Rabatt. precis. Det, det, det blir ju... I och med att du inte behöver betala för en chaufför, <går> eller så, så blir resan mycket billigare än alternativen som är buss eller tåg. Typiskt sett. Ett billigare till och med en tåg, ja. i tåg? Ja, absolut. Och, eh, och det, det, som det som ytterligare är premien på det här, det är att det också det är point to point. Förlåt min svenska, jag kommer igenom. Men, det, men eh, när du tar bussen Stockholm-Göteborg, då är det Stockholm central till till Göteborgs central. Medan den här resan... så När du hoppar in i min bil här på Kungsholmen och vi båda ska till hissingen. Då, då är det förmodligen så att du bor 500 meter bort. Jag släpper dig där du bor. Så det blir mer adress till adress. Eh, och, eh, så att det egentligen är det billigare, mycket billigare än buss och tåg men det är en mycket bättre produkt, så den, den, för att den är, den är väldigt bekväm. Då. Men vad ser liksom lönsamheten där? Finns det någon lönsamhet idag? Ja, Ja, alltså bolaget är lönsamt. De var lönsamt förra halvåret. alltså Sista halvåret 22, och är lönsamma nu, och, och växer väldigt kraftigt nu. Det här, det här är ju långdistansresor. Så att under pandemin så, så ja, då reste inte folk långdistans. Men nu, men nu finns det en, en hög aktivitet och, och det, det, man, det, man, det, det finns två faktorer som ska vara, finnas på plats för att det här ska vara framgångsrikt i ett land. Och ett är att bensinpriset ska vara dyrt, som en procent av inkomst. Så där liksom. Och det andra är att alternativen då ska vara dyra eller dåliga. Så att, så att, då, vilket gör det väldigt logiskt då att det, det, det passar väldigt bra i emerging markets. Där Ofta finns det väldigt dåliga alternativ till... till men är det inte det, samma i Sverige eller i ja, Alltså bensinpriset jo. har ju diskuterats ganska mycket. Nej, där. men det, bensinpriset gör ju att det har varit väldigt tryck på det här nu. Folk är i en lågkonjunktur eller en kommande lågkonjunktur och folk som liksom, höga räntor och folk vill spara pengar helt enkelt. Så att, och framförallt spara pengar på det som är dyrt. Bensin är dyrt så att därför får de ett väldigt tryck mot sig nu. Sen så är det ju också väldigt eh, tydligt eh, klimatsmart. Eh, att Du sitter i fyra i bil istället för en. Eh, så att du använder mindre energi, mindre CO2. Och i Europa nu så finns det ett system där du också får betalt om du kan påvisa att du inte använder så mycket energi som annars hade gått åt. Så att i Frankrike så får de också energisparcertifikat eh, av franska staten som, de, som är värt, som de säljer till folk som är i behov av det. Så att det det är, en, det, är en, det är en klimatplattform också, som, är, som ligger, ja, förstås ligger väldigt rätt i tiden. Och om man då tar och kollar på potentialen här, är det fortfarande ett tillväxtcase eller börjar ni se en mognadsgrad att den kan till och med börja generera kassa? Alltså det genererar kassa nu, men det, men det är fortfarande ett stort tillväxtcase. Därför att väldigt likt Avito och, och de här blocket... Det som, är, det som är jobbigt med de, invester, de bolag jag investerar i att det tar väldigt lång tid att nå den här kritiska massan. Bör du ta betalt för, för tidigt, då flyttar sig användarna till en annan sajt som är gratis. Men, så att du måste få kritisk massa när, när den här likviditeten blir så stark så att det, det spelar ingen roll om det finns ett gratis, därför det är här du får det du vill ha. eller du kan sälja det bra. Eh, eh, Så att, så att, så att, så att, så att Blabla Car har jag menar, säg hälften av deras marknader tar de inte ens betalt i idag. De har inte ens börjat ta betalt därför för de, de håller fortfarande på att bygga den här kritiska massan. Som Brasilien till exempel, de är jättestora i Brasilien. Men, och inte så långt borta från att börja ta betalt men då, då, kommer, då går intäkterna i ett hack uppåt. Och Sen så bör, så, det liga, så växer man dem över tiden. Så att Det är fortfarande ett tillväxtcase. men ändå ett, det är Det en riktig marknadsplats. Det, är som, det underbara med marknadsplatserna är att du, du har ju ingen du har inga fixed assets. Du, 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 den sköter sig själv. Du måste hålla teknologin igång. Du får inte bli för gammal. Men, men, ja, du älskar den här casey, nej, men det här caset verkligen. Vi som är aktienördar, va? Vi, det, det är underbart. för att det, ja, Återigen tillbaka till väldigt många likheter med monopol. Höga marginaler. Jag menar, det klassiska. Konkurrenterna kan inte ta sig in. Ja, det är det vi vill göra. Halloj! Har ni koll på Nordnets Private Banking-erbjudande? Ni som är Private Banking-kunder på Nordnet får förmånlig kortage, kanon med man och även förmånlig utlåningsränta. Men utöver detta får man även förmånlig sparränta på ISK, kapitalförsäkring eller sparkonto. Men hur blir jag Private Banking-kund? Först och främst, det här är en helt gratis tjänst. Och Det du behöver är ett samlat sparande på 2,5 miljoner kronor. Och i de här 2,5 miljoner kronorna kan du till exempel stoppa in din tjänstepension, vilket kan underlätta för många att komma upp över gränsen. Så in på Nordnet, kolla in vår private banking erbjudande och lycka till! Men eh, nu tänkte jag vara kritisk, för här är ett bolag jag faktiskt eh, kan en del om och det är Voi. Eh, ja. Voy verkar en marknad som regleras väldigt hårt. Jag vet här i Stockholm så märker jag att det är Både färre som finns och, eller sparkcyklar och annat. och som kan man köpa sin egen. Och I Frankrike pratar man om förbud. Hur är läget med Voi? Det är faktiskt väldigt bra med Voi. Är eh, det? <laughs> ja, det är det. Jag, jag, och jag, ja, nej, men på riktigt så är det det. Jag tror att det bolaget aldrig har mått bättre. Eh, och, eh, vi, vi, har en, vi, vi bor ju båda här i Stockholm och Stockholm är en väldigt speciell situation. Alltså därför att här har vi reglerat fast halvreglerat. Vi har, vi har, vi har tio stycken aktörer här. De har, de har, de, det är begränsat på hur många skotrar man kan få ha och så vidare. I, i de flesta andra städer, var verksamhet är verksamma i ett hundratal städer i Europa, så är det... Så är det eh, om det inte är reglerat så, så har det börjat röra sig mot att det är bara en eller två eller tre som överlever. Därför att, därför att det, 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 du måste ha skala och det, och det finns starka starka nätverkseffekter här också, som jag gärna återkommer till. Det var anledningen till att vi började med det här. Men, men i de flesta städer så går det mot en reglering och då att du har en eller två eller tre som får vara med. Så du ansöker, det är en upphandling och du ansöker och du får vara med, men då är du begränsat till tre. Och På Tre så, så, så kan, du, så kan både bolagen driva en, en väldigt bra produkt som konsumenterna gillar och använder och betalar för. Men också så kan städerna ställa de kraven man vill på parkering, säkerhet, miljömedvetenhet, etcetera som gör att, att det, kan sköta, liksom, det sköts på ett adekvat sätt. Eh, och... Eh, Realisationen i det här bolaget som vi ja, mer eller mindre var med och satte igång 2018 eh, eh, är att det har, blivit en, ja, det, det har blivit en del av europeisk infrastruktur på, för transport. Jag eh, tror lite så här att om vi hade varit noterade i Oslo så hade vi fått full värde för vår Voi. Men i och med att vi noterade det här och kanske marginalinvesterar in, marginal i vår aktie är baserad här och jag håller med om man ser liksom, situationen här. I, hur ska man någonsin tjäna pengar på det? här? Massor med konkurrenter, liksom, en lite kastprodukt. Eller... Alltså man ser, jag har också sett de här bilderna på hur många voi som har kastats i Mälaren. Liksom, Precis, så så vi har plockat det. upp alla dem och de andra också eh, på Voi faktiskt. Jag, jag voi har från början varit medveten om att det här kommer... För att driva den här verksamheten på en stads gator så måste du, så måste du etablera en bra relation med staden. Eh, så att liksom, och, och det har också gjort att nu idag så är, är man, det är ingen i Europa, man är absolut störst i Europa på att äga de här licenserna. Och fått licenserna förnyade, fått förnyat förtroende när de har gått ut och så vidare. Så, ja, eh, men, och Stockholm kommer gå hit också. Jag eh, är tämligen säker. Eh, och, och, då, och då kommer, då, då kommer det vara, bli tydligare. Så bor du i Oslo så ser du liksom att Voi är en av tre där men Voi har kanske... De har en tredjedel av skotrarna. De kanske har 60 av intäkterna, de har 60 av, av, av resorna. För att det är liksom en bättre skött produkt. Och, och Då kommer vi också till, till nätverkseffekten. Du kommer aldrig ta en Voi om den inte står utanför gatan 39. Och, och Det finns ingen där, om det inte jag har skotrat den dit. Och liksom, så Den som har mest användare den får mest spridning. Och Den som har mest spridning får mer användare. Och Då, då är det den här spinnen som vi... Den blir inte lika stark som lika Car eller lika stark som Blocket Hemnet Avito. Det blir inte en som kan ta allt, om du inte reglerar så. Voi har ju ensamrätt i vissa städer, Liverpool ja, och några andra. Men, men det blir ändå, det blir, du får ändå den här effekten som vi är ute efter. Men när jag använt Voi, för det har jag använt flitigt, både ett månadsabonnemang och annat, så brukar just den här spridningseffekten vara den viktiga biten. Och Jag har märkt när man började reglera att det blivit svårare att få tag på en voy. Ja. Och det gör att Jag skulle aldrig våga sätta ett månadsabonnemang på det. Men vi har, ju en, vi, har, vi har en lite knasig situation i Stockholm nu som vi inte kommer vara för evigt. Vi kommer göra som alla andra i Europa. Ja, och det, det, här kommer, det här kan inte jag bestämma, men det är liksom, ja. alla gör det. Det finns, det det finns av en anledning. Men Finns det ingen risk att en om det blir en, två aktörer i Stockholm? som många andra städer att det är en eller två, eller två tre? det är Finns det ingen risk att det är någon annan som vinner upphandlingen? Det, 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 det är, är konkurrensutsatt, absolut. Voi är ju, så, är ju st störst, och, jag menar, för, för en för en anledning, av en anledning, <laughs> igen, på det här i Europa. Så, att, så att, de kommer vässa sina pennor ordentligt för att, för att också visa att man gör det här bra i andra delar av världen i Europa. Och jag vill inte göra det här alldeles för Stockholmscentrerat, men jag tänker ändå ta upp att Stockholms stad har gjort ett eget initiativ med de här elsparkcyklarna som man kan hyra. Eller sparkcyklar, förlåt, el cyklar! Precis, precis. Ja. De är, och det är ganska billigt abonnemang. Jag tror det var typ så här 19 kronor per månad om man köper ett årsabonnemang. Hur ska ni konkurrera med sådana där initiativ som är helt subventionerade? Ja nu, nu är de ju borta, så att eh, det jag vet inte, jag kan inte bakgrund till det, men de finns ju inte kvar längre. Så då är det enkelt att konkurrera med dem. Men det jag skulle säga är att, eh, att eh, användandet av skotrar, eh, eller användarbasen för skotrar är mycket större än cyklar. Eh, du, du, det, ja, du blir inte... Ja, på gott och ont då, så är det ingen fysisk aktivitet så du blir inte svettig till ditt möte. Du kan använda det med högklackat. Du kan, ja, det, det, det är, en, det, det är väldigt, väldigt tydligt att användarbasen är mycket, mycket bredare och större för skotrar versus eh, cyklar. Men med det sagt så i, i många städer i Europa så är, så är också kravet från stad, staden att du, du, du får vara här men du måste erbjuda båda. Eh, så att Voi gör det i andra städer. Eh, har cyklar, det finns många ah, ja, också. Absolut. Uh, och lönsamhet. Du säger att det går bra för dem. och så vidare. Uh, och jag alltså tänker, vad definierar du som bra? Gör de plus på sista raden? De gör inte plus på sista raden, de gör plus på näst sista raden i år. Uh, men det är det enda bolaget i min portfölj där det händer nånting under ebitda. Ebitda annars i bla bla, det är lika med cash. Uh, men i det, här, i det här fallet så till skillnad från Blabla Bla så äger de ju en tillgång, som är basen för deras produkt. Så att det, blir, det är en avskrivningsfaktor. Så där är de inte på plus, men jag tror de är på plus där de nästa år. Så att Det liksom går mot lönsamhet. Det kommer också ske jag tror en, en konsolidering av sektorn. Det finns för många. Många kommer att slås ut. Men, men, och, men, men det finns de som har arbetat upp en ganska stor verksamhet men som inte är stor nog att vara... Ja, inte stor nog skala för att vara lönsamma. Den, de kommer hamna under sådana som Voi som, eh, som är stora nog. Och, och så att, så, att, så att det kommer accelerera eh, vägen mot lönsamhet. Och då tycker vi gå vidare till Get med 2T. Ja. Eh, berätta. Så Get är eh, samma affärsmodell som Uber. Eh, Uber. Och, eh, och, men till, och, om det ska vara någon skillnad mellan dem så är det att, att Gett är, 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 är väl fokuserat på reglerade eh, taxibilar. Eh, eh, de, och, och, och eh, de hade mycket större, stora ambitioner tidigare och konkurrerade direkt med Uber, nästan på en världsskala. Men, men, eh, men har, har nu helt och hållet fokuserat på bara två marknader och det är Israel och eh, England, Storbritannien. Eh, och, och är då Eh, användarna av tjänsten är reglerade taxibilar. Så att, eh, I Israel så är de helt dominerande. Egentligen. Är du i Israel så är du, kommer det vara gett att Det finns egentligen inget alternativ. Eh, I England, så är eh, i London till exempel, så är de eh, väldigt stora på reglerade bilar. Alltså London, svarta taxibilar. Eh, men, men i den här digitala bokningen av, av Resor inom stan så är Uber en större, helt enkelt. Taxibilar bilar, vinkar folk ner från gatan mest fortfarande. Men hur ska de konkurrera med ett uh, Uber? Ja, så att det är mer för att Uber konkurrerar med dem. Ja. I, I Israel så är det... när Det är, återigen, det är, ett, det är ett bolag med starka nätverkseffekter. När du blir störst så är det väldigt svårt att komma in. Så att, och det, är, det är samma sak som att skulle Gett ge sig in i San Francisco så det order helt enkelt att göra det. Men, så att Israel är en, är, är, dominerar dem på. Och, och Getty är nu lönsamt. Så det, vi gjorde en stor omstrukturering i bolaget. Vi, gjorde om, vi köpte ut bankskulden, gjorde om den till aktier, tog över bolaget, vi är största ägare nu. Gjorde om ledningen, ursprungliga grundaren fick lämna och, och tog bort massa kostnader och så vidare. Så det, det är lönsamt nu och, och, och växer. Israel som bas. Den stora tillväxten är att folk går från att vinka ner en London-taxi till att boka den på appen. Och när du säger lönsamt, är det sista raden, är det ebitda, vad pratar vi om? Och här är det ebitda, men det, det, det tricklar ner. Till, det, det är i princip samma som cash. Och då har jag reagerat över att du har ju dels blablakarl, det är mobilitet, liksom, röra sig runt. voy mobilitet. Ja. Och sen så har du get, ja. mobilitet. Och det är väl era tre största innehav? Det är tre största innehav. Det är vi vi, vi, vi är inte investerare i mobilitet, vi investerar i nätverkseffekter. och Sen så har vi hamnat i mobilitet. Makro i mobilitet är ju fascinerande. Att Städer, till exempel, kanske inte... De, en gång var de byggda för... Inte för bilar. och de kommer, det kommer, Vi kommer komma till en situation där vi inte har det igen. Vi ser det i flera delar av Stockholm och delar av, svenska städer, men också delar av Europa. Så Det är liksom fascinerande, det som händer. Men, men du kommer inte se oss investera i självkörande bilar. eller såna saker. Det, är, det kanske är bra investeringar, men vi försöker vara väldigt koncentrerade. ARK har gjort en analys på till exempel till Tesla där de förutspår att eh, Tesla kommer ha Robottaxi-tjänster som kommer dominera och vara hur som helst i inom en ganska snar framtid. Hur mycket tror du på robottaxi? Robottaxi? Ja, nej, alltså... Jag vet inte, som självkörande bilar, om man tar det ja. som en del av första steget till att bli robottaxi, så, så tror jag att eh, det kommer säkert hända. Det kommer ta mycket mycket, mycket längre tid än vad hon, Ark, och liksom så där, tror på. Det, det innan det blir liksom helt säkert. Men sen så när det händer, då är det att det skulle vara en, en väldigt... inte kompatibelt med de här plattformarna som vi äger. Bla bla car eller GET. Så det, det, det händer bara i en situation där, där det blir Sovjetunionen. Eller, jag menar, att, det blir, att det bara blir... Den enda självkörande bilen som finns är Tesla. Att det är det enda vi använder, att, det blir liksom ett sovjetiskt, att Stockholm blir sovjetiskt. Att det bara det finns bara en aktör. Det ser jag inte framför mig. utan Det kommer vara det kommer Jag se mer framför mig att du kanske har några självkörande och jag har några, och vi delar i delningsekonomin. Och man delar det med andra och då, ska, då vill du få in den i den mest likvida plattformen. Så att då... du då, då, det... tror ni gynnas? Ja, absolut. absolut. –Ja, och... Om man kollar på, Ni har varit mycket i mobilitet, och så vidare. ni har inte kikat på Grab till exempel i Sydostasien? Vi känner till Grab, och Ola och Didi och så vidare. De är, de är, men vi har aldrig tittat på att investera i dem. De blev för stora. Vi, vi hade aldrig någon propos egentligen att investera i dem. Sen har det varit en lång, tuff väg för Gett. Handen på hjärtat, så är, det här är hjärtat, så är det mycket mer... Vi investerade 2014. Och Såg inte framför mig hur otroligt kapitalintensivt det blev att du subventionerade både utbudet och efterfrågan för att bygga likviditet. Där. Så det, det har varit en tuff, tuff lång väg. Och, vilket också ledde till att den här möjligheten att ta, det ledde till möjligheten att ta kontrollen över GET via bankskulden som nu är borta, nu är det skuldfritt och så där. Ja. Jag noterar också att när ni går in i bolag så går ni in aktivt. Och jag antar att då gör man gör det också när man har en stor stek i bolagen. och inte en passiv liten investerare. Är det alltid så med era innehav? Ja, vi, vi, just I Ghetto så blev vi en väldigt stor ägare. Där äger vi ju... Ja, ja 40–50 eh, eh, det, det är mycket för oss. Så typiskt sett så brukar vi vara nöjda med 10–20 Det är det vi söker. Det, det, en sån position ger oss en plats vid styrelsen. Och eh, vi är, kan säga aktiva, vi, vi är aktiva on demand, brukar jag säga. Vi, det blir sällan så. Vi, vi backar ju grundare som, som har väldigt starka, väldigt stark vision och en tro och får med sig en massa folk och bygger team kring det här och så vidare. De är, det är starka personligheter. Och, och vi försöker göra mycket arbete kring att förstå att de har det som krävs och så vidare. Men, men när vi har förstått det och, och tar risken på dem Ofta går det bra, ibland går det dåligt. Det liksom, vi har exempel här där inte riktigt har funkat. Men då får de jobba. Och vi är där för att kolla. Och så här. Men, men behöver de hjälp, då, då, då måste de fråga om det. Och då öppnar vi upp vårt nätverk för hjälp. Om de behöver hjälp med en teknik, eller produkt eller marknadsföring så har vi ett stort portföljbolag och ett stort nätverk av folk som vi som kan introducera dem till. Men vi är inte aktiva så där som vi går in och säger vi, vi tycker du ska använda din produkt på ett annat sätt än du gör idag. Så att vi, men, men, och försöker hjälpa dem att ta rätt beslut och såna saker. Ja. Aktiva på det sättet. Men hur ser framtiden ut då för VM Global om du får försöka på så mycket du kan? Kommer ni börja vara ett bolag som delar ut en, en hel del av kassaflödet som kommer från bolagen ifall de genererar både kassa och utdelning till er i sin tur. Ja, det, det är inte omöjligt. Vi, det, det, vi, ingenting är omöjligt. Jag, för, alltså, jag, jag tycker att eh, vårt fokus är väldigt bra. Det, kommer vi, liksom, det, det, har, vi, det har vi kvar. Vi har, vi har ett opportunistiskt mindset. Att vi, vi tittar biografi och, och stadie i, i, i mognadsgrad spelar inte så stor roll. Är det risk-reward rätt så, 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 så kan vi vara där. Eh, jag, jag, är, jag, är, jag tror väldigt mycket på mina bolag eh, och jag tror att de kommer växa mycket i värde. Eh, vi har ett avkastningskrav som är, ja, vi får betalt om vi levererar 20 per år i avkastning. Jag tror att vår portfölj, från substansnivå, kommer leverera det och mer. Eh, nu handlar det till en väldigt stor substansrabatt men jag tror även från substansnivå så, så finns det en väldigt bra avkastningspotential. Men med det sagt, det som är lite närmare på, på kartan här, det är att, att vi har, har skuld utestående. Vår finansiella strategi är att inte ha skuld, men vi tillåter oss att ha skuld när vi ser en tydlig exit i portföljen. Och så är det i den bakgrunden att vi har skuld nu, men men skuld är ändå att någon gång ska betalas tillbaka, det är cash ut. Nu hatar marknaden cash ut, Så jag tror att det är en väldigt stor andel, anledning till att, varför vi har en stor rabatt. Men då sa du att eh, när en exit är närstående, då, när ni kan se en exit, ja. så kan jag ta på er lite skuld. Ja. Och ni har tagit på lite skuld. Ja. Vad ska ni göra exit i? Så, så vi har gjort några exits, eh, ja. så vi har samlat på oss lite kassa på. Det är Hemnet och eh, Hemnet i, i Mellanöstern, eh, eller Dubai Property Finder. Men i portföljen nu så, ja, ingenting är gjort det är gjort men, men, get är ju en naturlig exitfas. Det är lönsamt, har en bra avkastningspotential men kanske inte den här 20-30% som vi letar efter. Och, och är kassaflödet positivt nu, kommer kunna börja ge utdelningar så ingen stress, men, men den är väl i en väldigt naturlig exitfas över tid. Typiskt sett äger vi våra investeringar i tio år och så där osäker på om vi äger gett i tio år till. Så, att, så, att det, så det är bakgrunden. Så, att, så att det ligger på kartan. Men sen också eh, har vi haft som en del av, av väldigt nära hjärtat, alltid, inte bara nu när det är liksom lite stökiga tider, men att ha en, ett ankare i vår portfölj som är kassaflödesutdelande. Eh, det tror jag vår typ av risktagande mår väldigt bra av, att ha den basen. Avito, sista året vi ägde det, gav oss 13 miljoner dollar i, i kassaflöde. Utin. Nästa år skulle det gett oss 20. Och för den typen av eh, kassaflöde då kunde jag ju liksom investera upp... Eh, ja, då kunde jag sätta igång tre stycken boys. Det var ungefär 4 miljoner dollar som sattes in i början. Där. Eh, och betala lönerna på <laughs> och Så, att, så att Den grunden är väldigt bra att ha. Så det, så det är också, en, eh, det är också en, en målbild, kan man säga. Men eh, är det tanken då att eh, nästan allting kommer vara en exit, någon enstaka behåller ni när den väl har mognat? Ja, vi, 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 eh, det är svårt att bestämma allting långt i framtiden nu, som ska ske i framtiden. Så att, men eh, om man kan designa det så att det finns tillräckligt med frihetsgrader, att du har, att du har möjlighet att välja, att välja att stanna kvar. Så är, det, så, så är det väldigt spännande att göra så. BlaBlaCar Car är väl den som är närmast till hans genererar kassa nu och det växer och, och de, har, de har ingen skuld. De har mot 140 miljoner euro i nettokassa så, där. så att det är ett väldigt stabilt bolag. Men det lockar dig inte att göra som Bure till exempel, i både Micronic och Vitrolife och flera andra att de har liksom stannat kvar och låtit dem svälla upp i av deras substansvärde men ändå inte säljer av. Vi, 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 ja, men så det, något sånt kan ske, jag menar, och, helst, och gärna om det blir en utdelande eh, eh, bolag, som vi sen kan använda för att ta risk och i, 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 i tidiga faser, som är vår, vår grund just nu egentligen. Vi har ju 70 bolag i portföljen och 10 bolag är det som märks. Det, det, 10, 10 bolag är 70 av portföljen, 60 bolag är 20 och sen så har vi kassan. Uh, uh, men det, men det, det är i de här 60 bolagen, av de här unga 60 som vi har... Det är någon av dem som kommer vara nästa blabla kar Bla nästa Voi. De är i skuggan nu av de här stora. Vi snackar inte om dem, för snackar De betyder ingenting för aktien närmsta året. Men så var det för Voi, Blabla, alla de här också. Pratar aldrig om dem, för att vi pratade bara om Avito. De, de spelar ingen roll, men nu har de växt till sig och kommit ur skuggan. Och, uh, så Det är så vi opererar. Eh. Och sista frågan, då. Eh, jättehög eh, substansrabatt, runt 60 eh, Hur eh, ska ni komma till att realisera det substansvärdet? Eh, att realisera det? Eh, ja, alltså att, eh, att få bort rabatten? Ja. Ja, få bort rabatten. Nej, men jag, tror, jag tror det har mycket att göra med skulden. Ja, vi tänker... Vi, det är högt på to-do-listan på, på kontoret. Att vi, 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 ska, vi ska inte ha skuld. Ja. Så att, och det är drivet då kring ja, exit i portföljen och det, jag tycker, det känns bra. Så det är nummer ett och sen så är det, det andra är, tror jag, mycket också att visa att stora delar av portföljen nu är lönsam. Marknaden gillar lönsamma bolag. Och, och från håll om man tittar på oss så att ja, det där är en bunt startups. liksom kommer aldrig bli lönsamt. Men går du närmare, så ser du att det, är, det, är, det kastar flödet positivt. Så där har vi en utmaning. Vi, ska, vi, måste, vi måste göra folk mer bekväma att det faktiskt är så. Sen så är det privata bolag, de är svåra att följa. Det finns inga publika räkenskaper. Men vi jobbar hela tiden med bolagen. att Tillåta oss att dela mer och mer, så att vi som finansanalytiker från håll kan kan bygga modeller och se hur det, hur det går och så vidare. Så, så att... Men det borde väl ligga på er att vara tydligare med att visa lönsamheten? 100%. procent. Vi, vi tjatar varje dag, ringer jag till Blabla Bla Car. Kan vi inte <laughs> visa lite mer så här? Blabla de, de, Bla Car är ett bolag också som, i måste med att de är så mogna, börjar gå mot en börsnotering. Inte i år, och... Ja, kanske någon gång nästa år men, men när man gör det då blir man också mer benägen att visa för att få ut värdet, för att få för att förstå och längta efter den här börsnoteringen. Och då det brukar vara, då blir det väldigt enkelt och gynnsamt för oss att dela med oss. Så att, men vi, men vi, vi jobbar på det dagligen. Det, men det, ibland så vill man inte dela för mycket för att då ger man dem informationen till deras konkurrenter och, så det finns såna komplikationer. Men, men de två sakerna, ta bort skulden Visa att en stor del av portföljen är lönsam och visa att det finns möjligheter att de här andra bolagen också är finansierade och kan finansieras och så vidare. Det, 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 det tror jag kommer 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 ja, bidra till en bättre bättre aktie mot substans. Superintressant. Per. Där fick vi en hel lång rad genomkörare om deras era innehav. Ur läget är där. Stort tack för att du var med i Sparpodden. Det var allt vi hade med i Sparpodden. Nästa avsnitt av Sparpodden kommer handla om solkraft, solenergi med fondförvaltaren för fonden som presterat bäst bland alla Nordnets fonder de senaste fem åren. Det får ni inte missa. Hej då! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka.